Nu står jag här i CVC:s monter med trumman, Stefan Trumman Strömstedt, och han sa att jag fick fråga vad som helst. Så var har du fått den största gädda? All right, stop. Collaborate and listen. Vad är det bästa när jag köpte idag? En Bustier Colt Bike. Nu har vi kommit till en häftig låda, en secret box, eller jag vet inte riktigt vad man ska kalla den, en trollblandning. Är det inte ner handen och se om du hittar någonting coolt? Hallå allesammans, mitt namn är Tobias Ekvall och idag så befinner jag mig i huvudstaden Stockholm på Sportfiskemässan i Kista den 21 till 23 mars. Dörrarna har precis öppnat och bakom mig så är mässhallen, och där inne kommer visas en hel del nya produkter för 2014. Häng med in så går vi och tittar på det. Det finns väldigt många olika ställen man kan gå till här på Sportfiskemässan, och just nu så befinner jag mig på Havsfiskestoret med Fredrik. Och vad jobbar du som? Jag jobbar som havsfiskeguide uppe på Nordic Sea Angling. Ja, vad trevligt. Och vad gör ni här nere? Vad ställer ni ut? Vi ställer ut en monter där vi visar våran båt, hur den ser ut, lite spön, lite jiggar, vissa filmer från fisket och delar ut lite reklamblad. Jag har nu gått 10 meter från Fredrik och mött en annan mässbesökare här som heter Petrus. Du har precis drillat en ambiak på drillningssimulatorn bakom oss. Gick det bra? Nej, det gjorde det inte. Fick du inte upp den? Nej. Hur nära var du? 3 meter. 3 meter, det är synd. Hur tycker du mässan är hittills? Är du nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Nöjda besökare, det gillar man. Edwin, vem är det på filmen bakom där? Vi kan ha gratis monter. Kan man undra. Jag känner igen de två killarna. Titta vad jag har hittat här. Jag har hittat Filip Sudén från Team Galant, och han har varit ute och fiskat. Och i frysisken så har han nämligen fått en jättestor fisk som är en lax. Hur kändes det? Drog det mycket? Ja då. Gjorde 10 meters husning hela tiden. Det är bra. Nu ska den nog släppas tillbaka. Vi får se om du klarar det. Hoppas den överlever. Bra release, Filip. Nu har vi kommit till en häftig låda, en secret box, eller jag vet inte riktigt vad man ska kalla den, en trollblandning. Är det inte ner handen och se om du hittar någonting coolt? Hittar du något, seriöst? Nej. Nej, okej. Okay. Jag känner någonting. Jag känner ingenting. Men en cola! Kan man sätta sig ner och ta det lugnt på mässan? Skål! Just nu så står vi vid Expressens akvarium, och jag tror inte det kommer att höra ett dugg, för Bauer har just nu ett föredrag, eller han visar lite en fluga hur det går. Men det är helt fullt med fisk där i akvariet, så jag tror till och med Filip skulle kunna fånga fisk där i. Jag står här igen med Peter som vi träffade på där borta havsfisketorget, och har du köpt något mer sen förra gången? Nej, det har jag inte gjort. Vad har du gjort under tiden då? Jag har gått runt, jag har gått på toa och kollat på när Bauer visar olika flugor. All right, stop. Collaborate and listen. Ice is wrapping my brand new invention, something. I grab a hold of me tightly, flow like a harpoon, daily and nightly. Will it ever stop, yo? I don't know. Turn off the lights and I glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage, you actually jump like a candle. Dance. Don't rush the speaker, that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly. When I... Nej, jag kommer inte ihåg mer. Det var Ice Ice Baby i alla fall. Det var väldigt bra gjort, tycker jag. Ska du gå över från att fiska gädda till att fiska från att sjunga? Till att sjunga? Nej, för Vanilla Ice har redan gjort världens bästa hiphop-låt, Ice Ice Baby. Och det var den jag körde, men jag glömde av texten. Jag har kunnat hela. Ja, men hur gör du nu för tiden? Fiskar du något? Är det gädda, hälleflundra eller vad är det du gör? Jag fiskar allt som simmar. Nej, jag fiskar gädda och hälleflundra. Jag åkte och fiskade hälleflundra nu, men jag trodde inte att det skulle vara så bra läge på vårgädda. Så jag har haft ångest här nu i 2 veckor, men nu är jag tillbaka. Så nu är det gädda i en månad eller tills jag får näsblod och håller på att dö. Jag ser att du har väldigt häftigt bete i handen. Är det du ska fånga den största, biggest gädda på i vår? Den biggest gädda kommer på det här betet. Specialviktat utav Kent Sundin.
då är det, alla gör sådana här tailbeten som går så jävla grunt och det gillar inte jag. Så han har lagt i ganska mycket mer bly, så jag ska fiska den här på branterna utanför lekvikarna på kanske 6 meter. Nu befinner vi oss på Betesbyggargatan och vi har stannat vid Martin Brunberg som bygger riktigt fina beten. Ska höra vad han har att säga om den här mästdagen. Ja, alltså det har varit helt galet. Igår började liksom direkt på morgonen. Det var anstormning här. Och sen har det bara rullat på. Vad är det bästa ni har köpt idag? En Bustier Colt Bike. Vildsvinskorv. Och jag ska köpa en ny rulle. En Larry Dahlberg Wide Glide. En Wolftail. Ett spö med rulle. Spöt och rulle. Vad har du köpt för något, Max? Ja, jag har köpt ganska mycket fina grejer. Men de jag är mest nöjd med det är först den här McTailen, eller nej, ska jag bara, Sonkertailen. Jag tror den skulle vara custommålad, sa de. Så att det är jag nöjd med, det var första jag köpte. Sen så, nu på senare till lyckades komma över en av Buster Odens jiggar. Eller softbaits, vad du vill kalla dem. De är härliga, ska jag köra mycket med. Och sen en McTail. Den här ser skitgrym ut. Ja, det tror jag. Hoppas på. Ska leverera. Nu står jag här med två jätteunga sportfiskare. Vad heter ni? Lukas. Och jag heter Erik. Och sen undrar jag, vad har ni köpt för roligt här på mässan? Ja, vi har köpt lite spinnare och vi funderar på att köpa något spö. Något spö, vad har du köpt? Samma sak. Samma sak, eller? Ja. Skulle ni kunna visa det bästa ni har köpt? Det bästa fyndet ni har gjort? Ja, det var nog den här abborrspinnaren. Två likadana? Ja. Jag hoppas att ni får många fina abborrar på sommar. Får ni ha en bra mässa? Ja. Ha det bra, hej då. Hej då. Nu står jag här i CVC:s monter med trumman, Stefan Trumman Strömstedt. Och han sa att jag fick fråga vad som helst. Så var har du fått den största gädda? Var jag har fått den? Ja, exakt var. Furusund. Furusund? Ja, det är alltså norra Stockholms skärgård. Coolt, hur mycket vägde den? 16,6. Det är ingen liten gädda. Nej, fin fisk. Det är fin fisk. Hur tycker du mässan har varit idag? Det slutar på lördag nu. Det börjar dra på av lite folk. Men hur tycker du att trycket har varit under lördagen? Nej, mässan har varit grym. Alltså det är den bästa mässan någonsin tycker jag. Idag måste det ha varit rekord med folk. Och det jag tycker är så himla kul det är att folk börjar gå ner i smågrejer. Och de vill ha koll på krokar, ringar, tafsar. Nej, det känns som att det är riktigt bra. Riktigt bra. Det är verkligen kul att höra. Jajamän. Och sen så får du ha skitfisken nu i vår och ta en riktigt stor. Ta den big guest. Ja, tackar, tackar. Jag ska se. Jag ska upp till Norrland faktiskt och göra ett par tester på lite kallvattensjöar och fiska på pelagiskt. Där jag vet att de har fått stora fiskar så att det ska bli spännande. Sen när du fiskar pelagiskt då en fråga. Vad använder du för beten då? Ja, då blir det ju våra egna bandit shad och pig shad som vi kommer att fiska då. Helt klart. De är helt grymma. Får han fortsatt bra dag så ses vi. Ja, men det gör vi. Ha det bra. Vad tycker du är bäst med mässan? Det bästa är att det finns så mycket olika grejer att se på här. Vi har gått runt och både kollat fiskearrangörer eftersom vi ska på resor. Ännu har jag inte köpt något, men jag tänkte passa på att kanske köpa lite nya drag och annat här. Mycket rabatter. Allt. Oj. Jag tycker så mycket är bra. Men jag såg en massa barn som gick sportfisk i skolan. Jätteroligt. Och sen har jag varit borta i Abus monter. Jättetrevligt. Och så var det en väldigt massa bra butik outsourcing. Nej, jag skojar. Nej, men sådana här fina butiker som också släppt ut. Och så såg jag Mattias Drugge på kastbanan också med lite häftig musik. Det var häftigt. Det var bra. När man får gå runt och leta efter saker. Ja, bra uppmöte. Mycket folk. Jätteroligt att se så många intresserade. Nu står jag här med Bauer från Fly Dressing och Vision och han vann bästa montern på detta årets mässa. Och vad är du mest nöjd med i din monter? Nej, men jag skulle säga att det är nog jobbet som alla i montern gör. Alltså, vi har ju ett team med nästan 30 personer som jobbar i mässan, eller i montern då. Och det är alla deras jobb som gör att den blir bra. Att den ser bra ut, det är en sak. Och att bygga upp den så att den ser bra ut, det är en sak. Men det gäller att alla blir servade och alla blir bra bemötta i montern och sånt också, som är en väldigt viktig del. Så att det är det jag är mest nöjd med, att alla gör ett jävla hästjobb för att det ska bli bra. Och alla är glada och lyckliga. Det måste jag säga var ett riktigt bra svar på det. Och så var det en fortsatt trevlig mässa. Ja, men detsamma. Ha det bra. Hej då.
Nu är sportfiskmässan slut för den här gången. Det vi ska göra nu är att åka hem och ut och fiska. Ha det bra allihopa, så ses vi ute på sjön. Hej då! Hej då!